Hej. Jag hade en elev här om dagen som blev fascinerad av tonen bass. Vi spelar en låt i harmonisk d-moll. Och harmonisk d-moll, moll är ju alltid tredje tonen är låg. Sen har vi sjätte tonen och sjunde tonen, och i harmonisk d-moll så är sjätte tonen låg och sjunde tonen hög. Hon tyckte att den där skalan var så fin, och särskilt tonen bäst. Och då visar jag lite grann det här skillnaden. Eller rättare sagt den minimala skillnaden mellan västerländsk och österländsk musik. Västerländsk svensk låt, samma toner. Då har man, alltså i svensk har man från D till D. Men om man tar samma toner från A till A, samma toner fast med A som grundton, och samma toner fast med D som grundton. Med D blir det svensk folkmusik, och med A som grundton så blir det österländsk. Så lite skillnad är det. Men jag tänkte då, om hon tyckte om tonen bäst, så ska vi spela någonting i g-moll. Och då tänkte jag, det första jag tänkte var Hjort Anders Min levnadsafton. Om han har komponerat den eller om han har den från tidigare generationer, det vet jag inte. Men den går i g-moll och den innehåller mycket bäst. Men sen kommer jag på sen att det där bässet, det intonerar jag ibland som ett normalt bäss och ibland som ett högt bäss. Och den här låten, den innehåller inget, nej vänta, det är g-moll, den innehåller inget e eller s, men fiss. Och ibland så tar jag ett lågt fiss och ibland så tar jag ett normalt fiss. Nu ser jag något intressant. Jag hade fönstret öppet för en stund sedan och det flög in en sån här nattfjäril. Och nu håller den på och flyger framför en av lamporna som jag har. Så det blir nog lite intressant. Men, min levnadsafton. Jag spelar en någorlunda normal version först. Sen tar jag den sakta och så får vi se. Den går ungefär så här. Woo!
så. Nu tar jag den sakta, men bara meloditoner, och hur det då blir med kvartstoner, det vet jag inte. Men ungefär så här. Ungefär så, själva grundmelodin. Om man vill så kan man fläska till första reprisen väldigt mycket genom att låta lösa D-strängen så mycket som möjligt. Och då väljer jag att göra att gå upp i tredje läget med D. Och så tar jag med pekfingret D fisk E. Och då byter jag till lös G-sträng. D-strängen är med. Här tar jag ett A. Där då. Och då måste jag ta ett normalfis. Och ett dubbel G. Så här då. Om jag tar det sakta. Thank you.
högt B. Här segnar jag till det lite grann. Och här ökar jag. Ja, man kan alltså göra lite vad man vill med den här låten. Jag spelar dagens version nu. Gårdagens var inte lika. Dagens vet jag inte. Morgondagens vet jag ännu mindre. Ja, det här är ju väldigt fri musik. Det här är ju en utpräglad solo. Kvartstoner funkar inte när man ska spela tillsammans. Möjligen om kompet undviker vissa toner, då kan det gå. Men alltså, det, annars är det en solo-grej. Okej. Okay. Thank you.
Någonting sånt. Det var dagens version. Men det viktiga i det här, det är att du gör din version. Det här är en utpräglad sololåt. Gör din version. Med drillar och stråk och eventuella kvartstoner. Lycka till! Jag ser fram emot att höra din version.